Hej och välkommen till Palles kök. Är det bara jag som är knäpp som längtar efter att göra höst- och vintermat? Det är klifingarna. Det är så mysigt med sopor och gritter och massor med goda saker. Men ikväll, det blir lite nytt och lite gammalt. Lite svartkål. Jag testade att göra i pasta om dagen och det blev så himla bra så jag kommer använda igen. Vitlök, lök och här har jag rester för lax och eller flundra och här och nyplockad kantarell. Tack Mattias, det ska smaka bra. Så jag börjar med, jag har min panna där på platta med lite god olivolja. Så jag börjar med att hacka lök och vitlök och så lite tomater. Får använda alla färger som är nu där ute på trädet. Tänker jag använda min pasta idag. Olja är säkert varm nu. Så in med lök och vitlök. Så ska den fräsa där. Så, nu ska jag använda min egen tomat på det. Snart är dags att göra mer. Det går fort. Men den är så god. Och nu är lite vitt vin. Och här har jag min pasta. Jag valde garofolo pasta. Tycker det går med sås och däremellan. Så nu får du koka det lite. Och sen in med tomaten och champignon. Kantarell där. Inte champignon. In med kantarellen. Man ska inte snabbla på. Det finns ju gott om. Och tomaterna. Medans kantareller och tomater och lök och vitlök gosar i pannan så delar jag svartkål. Så. In med svartkål. Om ni inte testar så prova att göra det. För det, alltså det var så god smak och konsistens på svartpeppar. Det funkar från. Behöver inte kännas. Det låter som... Vad heter den där filmen? En patatisk grej. Den där säng som hon blev med barn. Den där svenska. Potatisandlare. Det är alltså min kvarn. Ja. Och salt. Sådär. Nu ska jag in med grädden. Jag vill ha en krämig god höstpasta. Kolla färgerna. Visst. Så det är fantastiskt. Det är som en tavla. Lite mer. Så vi får koka här en stund innan jag blandar pasta. Fisken är redan klar. Så den behöver bara värmas upp. Så det bara koka lite. Så in med pasta och fisk. Grädde har fått koka lite. Så blandar jag i pasta. Och sen fisk. Nu är det dags att gå in med fisk. Allting är klar. Så bara blanda försiktigt. Så, nu är det dags att servera min höstpasta. Krämig. Och massor med älgfärg. Sen är det lite riven parmesan. Konstens middag är klar att serveras.